nästa prisutdelare har varit en inspirationskälla för en hel generation åkare. Som Jonas Sundling, Frida Karlsson, Ebba Andersson, Linn Svan och Maja Dahlqvist. Hon är en av våra mest folkkära idrottare och hennes kämpaglöd har smittat av sig och gjort det omöjligt för oss att inte känna med henne, både i med- och motgång. Nu kommer hon! Nu kommer rycket! Bilderna när Charlotte Kalla passerar en tröttkörd Virpi Kuitunen i slalombacken som avslutar Tour de Ski har blivit klassiska. Hon har 10 meter direkt och vilken pepp på växter! En helt annan... Var får de krafterna ifrån? Det var här längdskidåkaren från Tärendö fick sitt stora genombrott. Vinnaren heter Charlotte Kalla och nu är hon i mål! 9 OS-medaljer, 13 VM-medaljer, 45 SM-medaljer och 74 pallplatser i världscupen senare är en sagolik karriär över. Dessutom har hon lyckats vara bäst när det verkligen gäller. Här kommer Kalla. Inte riktigt kontakten. Som i stafetten på OS i Sochi 2014, där hon gjorde sitt livslopp. Åh, Kalla är i kapp! Kalla är i kapp! Sverige är i kapp! Vilken nagelbitare, vilken drama! Det är lätt i märke Finland, först i den sista kurvan. Kalla går in i spår! Hittar han lucka! Och hittar lucka! En bra kurva och Kalla och Kalla som är i ledningen! Kalla och Kalla! Idrottsgalan. Ge en rungande varm applåd till Charlotte Kalla. Tack så mycket. Ni vet hur det är. Konstigt nog. Tack. Tack så mycket. Ni vet hur det är. Konstigt nog är man aldrig bättre än sitt senaste resultat. När jag var 22 år nådde jag min dröm och blev olympisk mästare. Men bara några dagar senare var det dags för skiathlon och jag hamnade på 8:e plats. Då behövde jag tänka på vad skidklubbens tränare Sven Winsa hade sagt till mig 12 år tidigare. Lyckas du ta en medalj på ett mästerskap, då har du gjort något speciellt. Om du dessutom lyckas att ta dig överst på pallen, då är du legendarisk. Och den titeln, olympisk mästare eller världsmästare, den äger du hela livet. Den kan du aldrig bli fråntagen. Sven lärde mig också att även om du gör ditt livsprestation den dagen, så kan någon annan också ha sin bästa dag just då. Då gäller det att känna sig stolt över sin egen prestation och inte stirra sig blind på resultatlistorna. De nominerade i kategorin Årets manliga idrottare har all anledning att vara stolta, vare sig de tittar på sin prestation eller i resultatlistorna. De har alla lyckats ta sig överst på pallen, tagit mästartitlar och blivit legendariska. Och nu ska en av dem ta ytterligare en titel och bli ännu lite mer legendarisk. De nominerade är... Han springer av mattan, jublar och gör en... Det är helt sanslöst. Det verkar inte finnas något tak för Armand Duplantis. I det tredje försöket kommer ribban med ner. Det är helt otroligt. Det är världsrekord. Det är världsrekord. Ribban ligger kvar. En smått osannolik säsong summeras alltså med 3 världsrekord, 2 VM-guld, EM-guld och totalseger i Diamond League. Guld! Kopparna, händerna och ögonlocken. Alltid guld!
Ut nu då! Ut nu! Mycket stark start. Henrik von Eckermann kom till VM som nybliven världsetta. Efter ett historiskt första VM-guld med hopplaget var spänningen stor inför den avslutande individuella hoppningen. Henrik och King Edward red som enda ekipage felfritt genom hela VM och blev dubbelt historiska med Sveriges två första VM-guld i hoppning någonsin. Ut Sweden, det är Nils van der Poel. Och den svenska flagg och blå jackor och vita munbind, det drejer sig om på tribunen. Nils van der Poel sopade under säsongen banan med sina konkurrenter och vann allt han ställde upp i. Han gör det! Det är ju otroligt! Han grejer världsrekordet! Men väl på OS blev loppet på 5000 meter en nagelbitare. 30,4 måste köra sista varvet på 29,4! Nils van der Poel går in på 16,8! Ja, det är helt otroligt! 10 000 meter blev däremot rena rama utklassningen. 28,9! Han kommer att slå världsrekord vid olympiska spelen i Beijing! Säsongen avslutades med VM-guld i allround. Det är så fantastiskt bra gjort av Walter Warburg, så det går inte att beskriva. Vad är han för människa? Walter Wallberg bestämde sig redan som barn för att bli bäst i världen på puckelpist. Och nu gör han sin dubbelskruv och landar rätt bra. Till OS kom han efter en lång skadeperiod och noll segrar i världscupen. Som sista åkare ut skrällde han rejält. Landar jättefint, det är en suverän tid. Det är enormt! Det är ett fantomåk! Ja! 83-23! OS-guld till Walter Wallberg! Ja, det är... Sverige. Och vinnaren är Nils van der Poel. Under säsongen vann Nils van der Poel alla sina tävlingar. Segersviten innehåller två OS-guld, VM-guld i allround och vinst i den totala världscupen. Dessutom slog han världsrekord på både 5 och 10 000 meter. God kväll. Johan, du sa en gång att Nils kommer vinna VM-guld även om du inte är där och hjälper mig. Det är inte sant. Vi gav upp ganska mycket för att åstadkomma det vi gjorde. För att inte tala om allt som Mattias gav upp på den tiden som han hjälpte mig varje dag. Men vi valde varenda en av de där uppoffringarna. Det fanns de som inte hade det valet. Som ändå fick ge upp väldigt mycket sitt liv för att jag skulle få stå här. Och då tänker jag såklart på era barn. På Vincent och Finn. Och Sigge. Märta. Och så du, Herman. Ni förstår, det är helt omöjligt att slå ett världsrekord om man inte har vid sin sida världens bästa coach genom alla tider. Så när era vänner och klasskamrater idoliserar det som jag gjorde, kom du ihåg att den bästa typen av människor
De får inte stå på ett olympiskt podium. För den bästa typen av människor, de är upptagna med att hjälpa andra att nå sina drömmar. Tack. Tack för att jag fick låna er farsa. Nu är han ner igen. På heltid.